Hej, jag heter Lars. I vårt sortiment så har vi både små och stora verktyg. Och de flesta känner väl till en sån här liten skiftnyckel. En 00, 0-13 mm. Det är en favorit som man brukar ha i fickan. Men någonting som jag har saknat, det är en riktigt stor skiftnyckel. Och det har vi letat rätt på nu. Så att här har vi en kanonbra. Och den går då från 0-70 mm. Och är riktigt rejäl. Den är 60 cm lång. Och jag behöver den faktiskt nu när jag ska dra runt motorn på, eller dra runt vevaxeln på den här motorn. Det hade jag inte klarat med den lilla nyckeln som jag har i fickan. Den får man ha lite större. Då är en sån här toppen bra. Riktigt bra. En bra problemlösare om man håller på med motorer eller traktorer eller bilar och allt möjligt. Ska finnas i alla garage tycker jag.